Be om nåd nu. Jag ber om nåd. Vad sa du? Jag ber om nåd. Vad sa du? Jag ber om nåd. Kryp ut. Mycket välkomna till Hetluft, scener ur filmen Ondskan. Vi har faktiskt ett tema här ikväll, Malou. Mm. Det ska handla om ondskan naturligtvis, Jan Guillous roman som nu har blivit film. Ni möter honom alldeles strax om en stund. Men allra först ska vi prata om ondska i verkligheten. Det som har hänt den senaste tiden, nämligen människor som har fått sätta livet till på grund av psykisk sjuka som har varit ute och gjort ondskefulla handlingar. Välkommen hit, Lars Engqvist, socialminister. Jag träffar nu människor nästan varje dag som säger att de är rädda. De vågar inte gå ut med hunden, de vågar inte gå på stan, de vågar inte åka hem på kvällarna och så vidare. De är rädda helt enkelt. Vad säger du till dem idag? Att jag förstår dem. Alltså min första reaktion efter Åkeshov, det vill säga mannen som på en tunnelbanestation gav sig på helt främmande människor. Min första reaktion var detta. Alltså en förtvivlan över att man inte ska känna trygghet när man går ute på stan. Gå upp en tunnelbanestation eller sedan två veckor senare när tragedin hände på Västerlånggatan. Detta är en oerhörd tragedi för de som drabbas, enskilda människor som utsätts för ett helt oprovocerat våld, ett våld av enorma dimensioner. Och det skapar just den här känslan av att man inte kan gå ut. Så jag kan förstå det. Har du själv gjort en koppling till tillståndet i den psykiatriska vården när du har sett de här händelserna? Alltså det första jag gjorde, det var att jag gav uppdrag till Socialstyrelsen att svara på den frågan som alla ställde sig. Finns det en direkt koppling mellan brister i psykvården och dessa två tragedier? Sen fick vi ytterligare en med den lilla flickan i Arvika. Har du någon egen teori? Jag vågar ju inte riktigt ha det eftersom vi väntar nu på Socialstyrelsens utredning. Men att det i de här fallen faktiskt handlar om människor som är psykiskt, allvarligt psykiskt störda, psykiskt sjuka. Det är ingen tvekan. Så frågan är bara, har de sökt vård? Har några läkare gjort en bedömning? Och vilken bedömning har de så fall gjort? Det vill vi veta. Men att de är psykiskt sjuka är ingen tvekan. Kan vi titta bara snabbt på de händelser som har varit den senaste tiden för att titta på att det faktiskt var människor som har sökt vård och som är diagnostiserade som psykiskt sjuka. Vi har listat dem väldigt kort här. Åkeshov 19 maj, 32-årig man i hjärnspett, dödar en person och skadar sex. Och så Gamla stan i Stockholm 31 maj, en 15-årig man dödar två och skadar 30 efter en vansinnighetsfärd i bil på gågata. Kalmar 5 juni, 35-årig man knivhugger arbetskamrat på sin gamla arbetsplats. Och så Kungsholmen, Stockholm 26 augusti, 33-årig man som hugger ner två kvinnor med samurajsvärd. Arvika 11 september, 23-årig man knivhugger 5-årig flicka på dagis. Hon avlider av skadorna. Det här är alltså från maj till september. Mm. Måste man utreda, Lars Engqvist, för att inse att det är en allvarlig kris? Ja, man behöver i alla fall utreda vad det har brustit. Alltså, är det människor som har sökt vård, vilket det är i flera fall. Någon är faktiskt föremål för vård också. Men de som har sökt vård måste man fråga sig, vad berodde på att de inte fick adekvat vård? Vad gjorde läkarna för bedömning? Kunde de förutse de här människors våldsamhet? Hade de en sådan allvarlig psykisk sjukdom som man kunde förutse det? Om de kunde förutse det, varför fick de då inte
sluten vård. Varför beslutar man inte om tvångsvård? Därför att vi har ju faktiskt en tvångsvård i Sverige. Mm. Människor som är fara för sig själva eller för andra ska ha sluten vård. Och ställer de inte upp själva så kan man ta hand om dem med tvång. Det finns ju många personer här som har blivit tillfrågade som jobbar inom vården. Mm. Och de låter ju rätt desperata. De säger att det finns inte resurser. Vi ser att de här personerna borde få vård. Vi kan inte åtgärda det på grund av resursbrist. Alltså det låter ju som att från olika håll, polisen säger samma sak. De säger att det går omkring många sådana här personer som skulle kunna göra den här typen av våldsbrott. Alltså nu, vi kommer nu att tillsätta någon som på nationell nivå ska gå igenom vad som behöver göras. Alltså vi har en lagstiftning. Men något måste göras, det är utgångspunkten. Ja, absolut. Alltså problemet tror jag är följande. Vi har en lagstiftning som ger möjlighet till sluten vård och faktiskt också tvångsvård. Det finns ett antal tusen människor, över 5 000 nu, som är omhändertagna för sluten vård. Men allt färre platser? Nej, det är inte så. Om det flyttar tillbaka lite långt tillbaka i historien så stämmer det. Men frågan är, räcker dessa slutenvårdsplatser för de som behöver slutenvård? Det måste vi undersöka. Jag tror att det behövs fler platser. Men det andra är att de människor som söker öppenvård förväntar för länge. Det är också ett problem, och det kan också vara en resursfråga. Sen har vi det tredje problemet, det är att människor som faktiskt inte är farliga men som behöver socialt stöd. Det kan vara missbrukare, det kan vara en blandning av missbruk och psykiskt sjuka. De får inte det sociala stöd som behöver. Så visst finns det brister. Och det måste man göra någonting åt. Så det finns ju en balans då, Lars Engqvist, som jag förmodar att regeringen och samhället eftersträvar, nämligen största möjliga frihet och integritet för de som är svårt sjuka och största möjliga skydd för oss andra medborgare ute i samhället. Har inte den här balanspunkten någonstans hamnat lite fel just nu? Men alltså, det har aldrig någonsin för någon beslutsfattare varit en kalkyl om att man ska tillåta människor som är en fara för andra att vara ute i det fria. Det reagerar jag mot, för diskussionen har ju handlat om att man ska lägga ner och stänga det som vi förr kallade för sinnessjukhus eller mentalsjukhus. Ge människor större frihet därför man har trott på psykofarmaka. Mm. Och detta är ju ett sätt att tro ändå på att människor kan klara sig ut i samhället. Ja, men vi ska skilja på detta. Alltså, ungefär 1,2-1,3 miljoner människor i Sverige har någon form av psykiska problem. 200 000 söker kontakt med psykiatrin. De allra flesta har problem som är övergående, man kan få hjälp av en läkare och så vidare. Ner har du, om man följer listan ner, så har du en liten grupp som drabbas av psykoser. Det är ofta schizofrena. De allvarligaste sjuka, de är en fara för inte bara sig själva utan också för andra. Den typen av sjuka människor ska ju faktiskt vara i slutenvård. Det har aldrig någonsin tänkts att de ska man kunna släppa ut trots att de är en fara för andra. De ska ha slutenvård, och accepterar de inte ska de tvångsvårdas. Men varför har det blivit så många går ute? Ja, men det är det som vi måste fråga. Vad är det som gör att de inte får den vården? Lagstiftningen är entydig, de ska ha vård. Är det så att det är svårt för psykiatrin, för läkarna, att göra en prognos över vad som kommer hända framöver? Är det svårt att avgöra vilka som är farliga för andra? Då kan vi diskutera. Kan man kräva att de blir skickligare faktiskt på riskbedömning? Ja, vissa psykiatrin är ju en del av medicinen som är under utveckling, kan man säga. Det är möjligt att det är svårt. Eller också kan det vara, och då är det bekymmersamt, att de vet vem som är farlig men att de inte har plats för att ta in dem. Och då är det platsbrist. Men det här man säger från vården är ju att man har sparat för mycket, att det här är ett resursproblem. Ja, men det är nog inte... Det tycker jag håller inte du med om. Ja, det kan det vara. Men jag vet inte om det är när det gäller den slutna vården eller tvångsvården, utan det som är en uppenbar resursbrist är ju den öppna vården. Det är människor som har lättare problem och som inte är en fara för andra men som har allvarliga egna bekymmer. De kommer ju inte i kontakt med vården tillräckligt snabbt. Är det här det mest högprioriterade du har just nu på ditt bord? Ja. Är du orolig för att du har tappat greppet om svensk psykiatrivård? För 3 år sedan sa jag att detta är ett utav de stora sociala misslyckandena. Det är så när jag tillträdde. Sen dess har jag gjort en del saker för att försöka förbättra det. Skjutit till pengar till landstingen. Faktiskt handlar det om att nästa år får landstingen 4 miljarder. 1 miljard mer än vad de får i år. För att syssla med 3 saker. En av de 3 sakerna är psykiatrin.
Vi har stärkt lagstiftningen, har en ny lag från den 1 juli i år. Men vi har kommit fram till att det som är bekymret är egentligen inte den lagstiftning vi har. Den kanske kan förbättras i någon del, men den är en ganska bra grund. Men bekymret är att landstingen och kommunerna inte lever upp till det som är riksdagens intentioner. De samverkar inte som de ska, de använder inte resurserna så som är tänkt. Och kan du vara mer konkret? Vad kan du ta då? Ja, men det är det här att du menar att de är både psykiskt sjuka och missbrukar ofta och hamnar mellan stolarna? Ja, men jag kan vara väldigt konkret för att landstingen ska svara för den medicinska vården. Och det handlar om att landstingen måste se till så att människor som ska vara i slutenvård verkligen får det. De ska också se till så att människor som kan få stöd i öppenvården får det. Det är landstingets ansvar. Du har fått pengar för det. Högre tryck på landsting och kommuner. Ja, det måste naturligtvis göra. Men kommunerna ska sedan svara för att ge socialt stöd, bostad, daglig sysselsättning. Och sen ser vi hur det ser ut när det gäller hemlösheten, när det gäller missbruksvården. Så vi måste då ställa oss frågan, om vi nu fattar ganska bra lagar men det inte fungerar i verkligheten, då måste vi gå igenom, vad är det som saknas? Är det pengar? Eller är det bristande samarbete? Är det två kulturer som inte kan mötas? Socialarbetarna möter läkarna och de talar inte samma språk, de olika perspektiv. Men jag skulle ändå vilja gå tillbaka till, det är ju ändå en psykiatrireform som har gjort att fler människor som förr var inlåsta är ute i samhället. Men, blev det något fel i detta? Gick vi för långt? Nej, alltså det är lite grann en missuppfattning. Därför att psykiatrireformen som beslutades 1994 genomförs 95. Förresten var det en borgerlig regering som la förslaget, men hela riksdagen ställde upp. Den handlade inte om att lägga ner några mentalsjukhus. Mentalsjukhusen avvecklades 10-15 år dessförinnan. Utan psykiatrireformen handlade om att vi måste ta ett ansvar för de människor som inte behöver vara på ett slutet sinnessjukhus, mentalsjukhus, men som behöver stöd. Så psykiatrireformen handlade om att ge dem socialt stöd, en bostad, ett gruppboende eller daglig sysselsättning. Men det fick de inte riktigt så som man tänkte. Nej, det fick de inte. Den öppna vården fungerade ju inte så som tanken var. Nej, och därmed så havererade ju hela tanken, kan man säga. Just det. Ja, i alla fall delar utav det. Ja. Alltså man kan ju, vi har ju psykiatrin som inte fungerar. Och det är trots allt 8 år sedan vi började tillämpa det systemet. Ja, men, då borde ju en insikt ha kommit tidigare om att det här kanske inte fungerar så som vi tänkte. Jag menar att vi har jobbat med det. Steg för steg försökt att hitta vägar att förbättra det. Det gjordes en stor utvärdering för några år sedan av Socialstyrelsen. De kan konstatera att det som var avsikten med psykiatrireformen i många delar fungerade. Framförallt utanför storstadsområdet. I mindre städer fungerade. Jag ska ändå fråga, är det så här att du har kallat väldigt provokativt för frihetsfundamentalism? Mm. Och då menar jag så här, är det så att vi vill inte acceptera, eller du som sitter i ansvarig ställning, att man kanske måste låsa in vissa människor till och med på livstid för att de är så farliga? Alltså jag tror jag har läst allt om svensk psykiatri som har kommit ut de senaste åren. Och jag har upptäckt att det finns några stycken, en mera namnkunnig professor, som jag tror för en debatt. Där han ser mig som ställföreträdare för den vänster som han debatterade för 20 år sedan. Jag har aldrig accepterat tanken att vi inte ska ha slutenvård. Jag tror att den antipsykiatri som följde med 60-talsvänstern har jag aldrig deltagit i. Jag menar att vi behöver såväl en välfungerande psykiatri, slutenvård och också ett mått av tvångsvård, som öppenvård, som satsning på psykoterapi och så vidare. Vi behöver alla delarna. Så jag tror att den debatten träffas inte. Hur snabbt kan du jobba då, Sjönkvist? Du nämner nu massa utredningar som ska ge dig svar på många frågor som du inte riktigt har svar på. Men hur snabbt kan du agera? Hur snabbt kan du göra någonting åt det? Väldigt snabbt. Alltså, om några veckor ska vi ha Socialstyrelsens rapport om vad som faktiskt låg bakom de här två Stockholms-tragedierna. Fallet i Arvika är ju anmält till hälso- och sjukvårdsansvarsnämnd och utreds nu. Vad var det som hände där egentligen? Inom några veckor ska vi tillsätta denna samordnare som ska gå igenom och som ska ha respekt i alla läger. Därför att alltså, kring psykiatrin har det funnits debatt i 50 år med väldiga motsättningar och sådär, va. Och det gäller att ha någon som har respekt hos alla. Lars Engqvist, vi sätter punkt där för en liten stund, för att vi kommer att prata lite mer om det här senare på programmet. Mm. Tillsammans med Jan Guillou som jag också har varit ute i den här debatten. Mm. Välkommen tillbaka. Mm. Så att sitt kvar så blir det mer psykiatriprat. Jan Guillou kommer med efter reklambreket. Mm.
Jag tänker tillbaka på alla stunder jag haft vid mästarens sida i närhet av vänner, på allt som har gjort mig till den jag är. Vågorna gånga mig under. När man har mjäll är det svårt att hålla sig cool. Refresh. Refresh with natural menthol from Head & Shoulders. Till skillnad från vanliga shampoon ger en snabb och uppfriskande känsla av menthol. Och du blir 100% fri från mjäll. När du blir så uppfriskad är det inte svårt att vara cool. Bli fri från mjäll med Head & Shoulders uppfriskande menthol. The coolest way. Frestas av Kartor. Prova nya Coconut Shock. Brasilien, Italien, Spanien, England. Oj, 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 vilka resor! Sitt inte löttlös! As they reach the speed of light in a burst of blazing images, a strange feeling of weightlessness came over the passengers. They felt as if they had leapt beyond time. The dreadful wandering was finally over. Kemors och kusin pepparmix. En matlagningsfärs som lätt rörs ner till en läcker sås. Perfekt. Ta det lugnt. Det är lätt att vara mästerkock. Bengan har haft en händelserik sommar. Först sänkte han temperaturen. Sen sänkte han grannen. Sist men inte minst sänkte han sitt kolesterolvärde. Tack vare växtsteroler sänker Becell Proactive kolesterolvärdet, vilket bevisats i vetenskapliga studier. Allt du behöver i ett sovrum finns på IKEA. Åk dit. Nu på fredag, säsongspremiär för Sen kväll med Lo. Vi ska precis börja. 50 Cent kommer hit. Hur stort som helst. Kim Källström. And Lisa Miskovsky. And Tim Hibbins. In my body, my partner. Just to knäcka honom. Så ska vi fira Ebba Hultqvist som fyller 20 år. Det blir roligt. Titta då. Sen kväll med Lo. 20 över 10 i TV4. Hundpiskan var värst. Det var som att bli punkterad redan vid första snärten. Luften slogs ut med första blodstrimman. Det var som ett litet hål där det pyste och väste, och sen slogs hålet upp till riktig gråt. I värsta fall redan halvvägs efter 12-13 rapp. Om man grät och samtidigt vred sig för att undvika slagen, så blev farsan upphetsad och slog hårdare och tappade räkningen. Eller också stannade han upp och talade omständigt om att han nu måste lägga till 10 rapp för att man försvårade stryket. Välkommen hit. Tack. Jan Guillou, det här är alltså alldeles i början av romanen. Mm. Ondskan som kom ut 1981, som nu har blivit film. Frågan är hur det fortfarande känns när du läser de där raderna. Har du bearbetat det så mycket nu så att det inte känns, eller är det fortfarande så att det... Jag tror, när jag tittade efter på min kropp, eftersom jag fick frågor i den riktningen för någon tid sedan, att fysiska är och psykiska är läker ungefär samma takt. Det tar 35 år och... Det här är borta. Jag är framförallt en annan människa nu än den som jag beskriver där.
Men det du också har sagt vet jag är att du skrev boken och på det sättet också bearbetade det här. Och så var den lite grann lagd åt sidan under en massa år. Och sen så blev det en teaterpjäs. Ja, så började de. Och så började och nu är en film. Och så började de igen. Och då har du ändå blivit väldigt starkt berörd. Ja, det blir jag därför att om jag ser filmen nu som jag har sett några gånger. Så ser jag filmens förändringar av romanen och filmen har gjort saker och ting mycket mildare för att film kan inte bli så brutal som en text. Och bakom filmen ser jag alltså texten där saker och ting är förändrade därför att det inte ska bli en outhärdlig text. Och då ser jag rakt in i ett svart hål, nämligen hur det var i verkligheten. Och det var inte fyllt av så mycket ljus som en film och en text måste bli för att bli uthärdlig. Tycker du att filmen är bra? Det är en bra film. Det är en fyra getingars film och det tror jag de flesta kommer att säga. Den har möjligen ett problem som all film har. Nämligen man tittar på amerikanska regler för film. Och så säger man, hjälten, huvudpersonen får inte vara osympatisk. Och så gör man om den här Erik Ponti, som inte var någon snäll människa, inte någon god människa, till en filmhjälte. Och det är skillnaden mellan fyra getingar och fem getingar. Hur självbiografisk är romanen? Alltså, en roman är en roman är en roman. Det finns massor med tillägg av saker och ting som inte är sanna i någon mening. Det fanns ingen simbassäng på Solbacka. Så hela simberättelsen är till för att göra den övriga berättelsen ut. Erik Pontis karaktärsdrag, är det Jan Guillous karaktärsdrag? Ja, för detta Jan Guillou. Den mycket unge och helt annorlunda Jan Guillou. Och då skulle jag vilja fråga dig, var du inte då så sympatisk? Utan för i romanen så är det ju mer nyanser när det gäller ondskan. Mm. Där är ju tesen på något sätt att ondska föder ondska. Mm. Och vad var det för pojke? För många kommer ju få den här bilden som är så stark på filmen i huvudkaraktären. Nallebjörn, nej det var jag inte nämligen i verkligheten, inte ens i min roman. Rimligtvis försörjning den också på något sätt. Och vad skulle du beskriva dig som pojke då? Ja, ett mycket elakt och stört barn. En väldigt brutal människa som hade kunnat utvecklas till någonting förfärligt. Det är nog det man i ärlighetens namn måste säga. Och vad är det då som gör att du ändå på något sätt tar igenom det här genom att slå tillbaka? Också med våld i för sig. Men på något sätt så lyckas du tillfriskna på något konstigt sätt. Jo, och det är inte genom våld. Alltså våldet löser vissa problem på kort sikt. Men om man ska lägga ner Solbacka så får man ta till juridik. Om man ska ta till juridik så måste man klara sina studier, inte bli religerad, komma in på universitet, ha en jurkand, bli advokat och sen. Och inför den kalkylen är det väldigt enkelt för också en normalt begåvad person att inse att man ska inte gå och bli svartenbrant här utan bli advokat. Det är en viss skillnad. Du skriver en roman för 20 år sedan drygt och det är ju ett sätt att bearbeta och har en terapeutisk effekt också förmodar jag. Ja, det hade det. Efter en 30-35 år så börjar du någorlunda bli av med det här oket som du skaffade i 15-16-17 års ålder. Mm. Och så sen kommer då teater, kommer film och sen är vi där igen. Och nu är du föremål för en sorts offentlig psykoanalys av hela din barndom. Mm. Hur känns det här egentligen, det som du håller på med nu? Ja, jag gör nog det här, exempelvis det här samtalet, med bättre humör än vad jag kanske har. Därför att jag har så stor respekt för mina journalistkollegor. Och ställer man upp på någonting så får man inte gnälla och sånt där. Jag tycker vi ser ett förändrat karaktärsdrag här. Men samtidigt så är jag ju nu, efter bearbetning här av den här psykoanalytiska karaktären som du antyder helt riktigt, aningen trött på mig själv. Några dagar till så kräks jag. Men det ska vi inte visa. Det finns en del intressant. Har du möjligen fått någon ny insikt om varför Jan Guillou är och gör som han gör idag? Nej, inte det minsta. Nej. Och jag är väldigt osäker på den typen av tolkningar också. Skulle alla små gossar med exakt samma upplevelser ha blivit författare och så vidare? Nej.
Så du vet inte så mycket egentligen. Jag skulle vilja backa tillbaka, för det är ändå så att den här, även om du är trött på din berättelse, så kommer många titta på den här filmen. Mm. Och det finns en scen som är, tycker jag, väldigt stark. Och det är inte en våldscen, utan det är en scen när ni sitter vid ett middagsbord. Mm. Och du är en liten pojke. Vi ska ta titta på den. Mm. Det är väldigt bra det här. Hur många stora han är det? Men vad fan är det här då? Ordning och uppförande C. Men hur förklarar vår stjärnsbärgare den saken? Ja. Det kanske hänger ihop med de här permissionsförbuden du har fått. Tänk att du vann skolmästerskapen. I simning. Men du, lilla vännen, det är väl för fan inte det vi talar om, är det det? Har du någon förklaring? Jag vill inte vara springpojk åt några fjärderingare. Alltså, det vill du inte? Mm-hmm. Vad vill du vara? I fred. Va? I fred. I fred? Du vill vara i fred, så du tycker att din mamma ska sälja av sitt arvegods för att du ska få vara i fred? Är det så du menar? Nej. Det är inte så du menar. Men hur fan menar du då? Jag förstår ingenting. Je ne comprends rien, moi. Hur många vill du ha, Erik? Tack ska du ha. Titta, det ser jättefint ut. Pomme du chasse, härligt. Och Erik, du vet, när jag inte förstår någonting, då måste vi talas vid efter middagen, eller hur? Ska vi göra? Ja, en middag där man får många funderingar. Den här mamman till exempel. Hon, var hon en medlöpare? Hon räddade ju inte dig. Hon spelade piano under tiden du fick stryk bakom en stängd dörr. Hon kanske ser på det här programmet nu. Men jag undrar ändå, i den här världen som du ändå levde och växte upp, så fanns, låter det som att det fanns inga vuxna som kunde rädda dig eller hjälpa dig. Du var oerhört utmanad. Jo, det fanns det visst det, och det, i vart fall i romanen. Hälften av lärarna var för och hälften mot. Berodde lite på hur jag uppförde mig på deras lektioner och hur jag var i deras ämnen. Biologimagistern, historiemagistern och svenskläraren begrep överhuvudtaget inte ett ord av vad matematikläraren och fysikläraren och teckningsläraren talade om. Så jag hade alltid lärare som stödde mig. Och de vuxna var ändå viktiga för att du överhuvudtaget skulle... Ja. Känna ett förtroende för vuxenvärlden. Annars skulle man ju kunna tänka sig att det inte fanns någonting att hämta i vuxenvärlden. När de svek så. Ja, nej, det får man nog säga. Vad gör en kille i ditt läge som inte har fysisk förutsättning att slå tillbaka med våld? Om han utsätts för mobbing? Ja. Då slår han... Låt oss Erik Ponti här var en klen stackare. Ja, då skulle han ha slagit tillbaka med samma, så slipper han mobbingen förr eller senare. Och det kostar ett blott öga eller några stygn på en kind eller något sånt där som inte gör ont när han utsätts för det. Slagsmål gör inte ont. Kroppen har ett inbyggt försvarssystem för det där som kopplar på som en automatpilot. Så det är det enda som jag tror på, det enda som funkar. Och som du redan hör så strider det här något mot modern tänkesätt. Man ska kalla in kurator och psykologer och kollegium och i värsta fall polis. Och sen ska man ha en krisgrupp och en utredningsgrupp. Och sen efter ett tag kommer detta barn som utsätts för detta att låta som en hel psykiatrisk klinik, tala ett helt annat språk, uppfatta sig själv som offret. På ungefär samma sätt som våldtäktsoffer. Men du och blir mera skadad av dessa omsorger som naturligtvis är väl menade. Så att annat kan vi inte tro. Men det underkänner du helt terapi i sådana här lägen som mobbing eller det som du var utsatt för? Man kan inte underkänna någonting helt. Människor är olika, en del kanske, det kanske skulle funka på någon enstaka, mycket egendomlig individ. Men generellt så tror jag att den som slår tillbaks genast och sen tar konsekvenserna av det, de som mobbar i regel starkare än vad man själv är, slipper sen. Men man kan inte ta det sätt på vilket du klarade dig som intäkt för att psykoanalys eller terapi skulle vara värdelöst. Nej.
Det kan man inte. Det kan man ju knappast. Men alltså, jag var en besinningslös människa. En hänsynslös människa. Om man misshandlar andra människor så bedrar inte det som många tror på en särskild teknik. Att man kan hoppa runt och sparka på japanskt sätt. Utan det beror på graden av hänsynslöshet och beslutsamhet. Och den, alltså sådana här middagsbordsscener som vi just såg skapar ett revanschbehov som är väldigt starkt. Och sen kom du tillbaka hem, 18 kilo mer muskler. Mm. Och då tog du revansch. Eller du i alla fall hämnade, ska man säga. Är det en läkningsprocess i en sån akt? För du slog din styrfarsa sönder och samman där. På tåget från Solbacka in till Stockholm så tittade jag mig på mina händer som då var fulla av vita ärr. Man får det efter folks tänder nämligen. Och sen bestämde jag mig aldrig mer i livet. Detta är slut. Nu är det juridik som gäller och när jag kommer till gymnasiet nu så ska jag kamma ner min Elvis Presley-våg och klä mig lite kavaj. Och jag kan låta högborgerlig om jag vill och tala lite fint. Om det är så bara det som behövs. Och ingen kommer att veta vem jag är. Och jag ska aldrig, aldrig mer ägna mig mot våld. Mm. Och så vid första middagskonversationen så började det talas om att talas svid. Jag uppfattar alltid som talas svid. Det är långt upp i gymnasiet begrepp jag att man talas vid. Och först trodde jag att det här var ett utslag av svart humor. Alltså det är en väldig skillnad på 60 kilo och 78 kilo. Och 78 kilo hänsynslöshet ska liksom ingen styrfar ge sig på. Och där satt jag med mina fina principer. Och så tänkte jag förstås, okej, ett och annat. En smäll till, sen får det vara. Men sen får det vara. Mm. Men jag vill bara veta känslan då efteråt. Vad händer då när du faktiskt reser dig upp och gör detta som ändå den här pojken som har fått bara lida och bita ihop så länge? Känslan är en starkt förhöjd puls. Det känns som en liten ilning i kroppen. Kroppen intar ett beredskapsläge. Och sen formar det där beredskapsläget en beslutsamhet och sen så kastar man sig ut ur avgrunden. Är det över sen på något sätt det här behovet av att, ja, att just... Därför, efter det här undantaget. Mm. Så kunde jag hålla mig borta från allt våld i 10 års tid. Jag gick genom hela gymnasiet i 4 år utan att någon någonsin höjde en hand mot mig. Eller att jag gjorde det. Jag var en finborgerlig, lättsnobbig person som... Träffade du dina plågoandar senare? Nej, aldrig mer i livet och jag har aldrig sett till dem någonstans. Särskilt inte det samhällets topp där vi alla från Solbacka skulle hamna. Det var bara du som klarade dig bra från den där skolan. Det var bara jag som klarade mig bra från den där skolan. Och det här som du upplevde då och som beskrivs om så mycket. Har det lett till att resten av ditt liv har blivit en sorts revanschjakt? Alltså det är naturligtvis vad väldigt många människor tror. Kanske är det så. På goda grunder? På goda grunder, kanske är det så. Men jag vet inte själv därför att om man hade låtit 10 pojkar gå igenom exakt samma historia, inte hade vi alla blivit en sån här journalist, författare som just jag är. Så jag vågar inte dra några slutsatser om hur barndomen formar och sånt där. Alltså det... Men man var en gissning. Du hade ju en biologisk pappa som du träffade, eller du har en biologisk pappa som du träffade senare i livet. Okej, låt mig gissa hur jag hade blivit då. Ja. Uppvuxen hos istället en elegant mellanviktare som är utomordentligt snäll och hygglig, humanist, fransman. Ja. Mm. Då hade jag varit en akademisk torrrolig professor i straffrätt vid det här laget. Och ni hade aldrig hört talas om mig, såvida ni inte ville ha uttalande om hur man bedömer sig vissa skuldfrågor och sånt. Så din drivkraft har varit det här egentligen? Nej, jag tror att visst blir man olika i livet på hur man växer upp. Jag menar, vem skulle säga emot det? Mm. Men detta var en gissning och ändå vet vi inte. Den andra saken som jag tycker är intressant är att varför gick det inte ordentligt snett för dig? Du beskriver dig själv som hämningslös, besinningslös i de här åren när du... Och ändå så blir du inte kriminell, det går inte snett, utan tvärtom så
sitter du här som Sveriges mest, en av Sveriges mest populära författare och du är journalist och allt det där. Vad är det, tror du själv, som gör att det blir på det sättet och inte går så snabbt? Jag önskar nästan att jag vore religiös när jag får den frågan, för tänk vad enkelt det hade varit att säga att det är högre makters ingripande, någonting utanför min kontroll. Nu är jag inte religiös och måste då leta efter andra svar som blir lika diffusa. Tur. Tillfälligheter, rätt omständigheter. Klassfråga? Ja, det tror jag att det faktiskt har betydelse. För med överklassens hävdelsebehov, som alltså inte är fysiskt, så var det självklart att jag ska bli någonting i livet. Jag ska ta en jurkand, jag ska bli advokat. Och alltså alternativet Kumla eller något sånt där finns inte. Jag kommer aldrig att hävda mig som brottsling, jag ska hävda mig som advokat. Och det är en typisk klassfråga. Men det har varit lite grann, får man ändå intryck av alla diskussioner och rabalder som du är inblandad i, att det är lite grann Guo mot resten. Alltså, jag har ofta varit fascinerad över att du inte verkar ha något som helst behov av att vara omtyckt. Att du uttrycker det ganska illvilligt om människor, relativt lättsamt på något sätt. Ibland allt för lättsamt. Det verkar inte bekomma dig särskilt mycket. Du har jävligt lätt för att vara taskig helt enkelt. Ja. Ändå är det någonting som jag försöker behärska, va? Och ibland lyckas jag inte med det, men du har väl bränt en hel del polar också på vägen? Ja, men alltså de bränner sig själva också, för att de somliga socialistiska kamrater går och blir ledarskribenter i Svenska Dagbladet, där blir det juling som man säger på norska. Men jag tycker du var inne på något intressant. Du säger ibland så går det för snabbt och du gör saker som du lät som du faktiskt skulle vilja hålla tillbaka. Genast, ja. Slår tillbaka genast. Ja. Du kontrollerar inte utan du liksom bara blottar det. Nej, jag ser en verbal blotta och sådär. Men det blir jag måste få fråga. Vad är det för känsla då som gör att du gör det där? Det är inte en känsla, det är en läggning. Men det har ju formats ur den här... Naturlig instinkt, en reaktion. Alltså, ibland går det för fort. Men du blir inte sugen på att överraska lite och vara lite ödmjuk sådär? Jag är väldigt ödmjuk. Och tycka att det där var klokt sagt. Det var en skicklig person. Ja, och lite sådana där omdömen. Men när jag fäller sådana omdömen, vilket händer, så blir regel mina kollegor så besvikna på det så att de stryker det, för att det stämmer inte med bilden. Du kan ha ett ironiskt leende också när du fäller det. Ja, det är fullt möjligt. Vilket möjligen. Vad skulle du vilja när man har läst boken? För det är många unga pojkar som läser den här boken, framförallt tror jag. Flickor också, men jag har själv söner som läser den här och läser faktiskt den för andra gången. Och de går nu och ser film. Vad skulle du vilja att man tog med sig ifrån boken? Vad är liksom, för det finns ju någon slags tes i det här. Man får tänka själv, och det är det som jag tror händer i skolorna där den här boken ju används år efter år som en sorts studielitteratur och klassläsning och sånt. Erik Ponti är en god person. Därför att han gör ett uppror som är rätt. Men han är en ond person. Därför att han använder metoder som är mer än diskutabla. Vänskap är väldigt viktigt och kan finnas i de mest förfärliga sammanhang. Folk kan bli väldigt fruktansvärt ovänner även om de är unga. När alla de här sakerna blandas i en berättelse så finns det någonting att diskutera och fundera över. Särskilt i en ungdomlig skolvärld där barnen får lära sig det absurda att våld alltid är fel. Vilket det ju inte är. Får de veta några år senare när vi kallar in dem till militärtjänst och säger nu pojkar ska vi utbilda er med alla våra resurser och all vår skicklighet att döda andra människor. Så våld var inte alltid fel. Det gäller att förstå när det är rätt och när det är fel. Och det är väldigt svårt i en skola där alla predikar hycklande mot våldet. Och här får man diskutera komplikationen i detta. För det är ju inte enkelt. En slutfråga på det här temat, Jan Guillou. Blir du godare med åren? Ja. Och mesigare. Jag gråter offentligt nu. Det skulle inte den unge Erik Ponti ha gjort. Ja, det är lite mesigt kanske. Det är det. Vi ska välkomna tillbaka Lars Ekqvist. En reentré av socialministern.
som ju bland annat, berättade du där ute, har suttit och tittat på föreställningen, teaterföreställningen av Ondskan som Benny Hag har spelat. Jag har läst boken också. Du har läst boken också? Men... Ja, en tanke kring det här vi pratade om, och vad man lär av den här, för det är ju ändå någon slags, tycker jag, någon slags tes i den, med ondska som föder ondska. Och... Jo, alltså jag tycker att det är... om man kopplar tillbaka det samtal vi hade om den ondska som faktiskt kan härledas till ganska klart definierbara psykiska störningar, psykiska sjukdomar, så tenderar vi nu i den offentliga debatten att glömma bort att ganska mycket ondska har andra förklaringar. Det har att göra med en annan form av förtryck, med ekonomiska, sociala eller politiska system som rymmer en slags väl genomtänkt och väl organiserad ondska. Och det är rätt viktigt att veta det. Jag sa när vi träffades utanför här att det kanske fanns en och annan psykopat där, och kanske också någon som var eller psykisk som sjuk. Blev människa som blev det. Som blev det, ja. Mm. Men annars, det finns en... Och det ska man också tänka, väldigt mycket som händer i samhället har andra förklaringar än det som man direkt kan medicinskt härleda. Skulle den här pojken idag blivit betraktad mer som ett fall för psykvården, som du beskrev dig själv, ja, som men det är ganska intressant. Man gick på en sån dyr privatskola då. Ja, nej, det man inte. Men det är därför att det har vi ju, men det finns en ambition nu att åtminstone fånga upp unga människor som på olika sätt känner de här problemen. Och sätta en etikett. Och det är kanske är riskfyllt, men åtminstone erbjuda dem någon form av terapi, samtal och så. Jag kan fråga, Jan-Jo, vad skulle du göra åt psykvården i Sverige om du vore socialminister? Jag är oändligt tacksam att jag inte är ansvarig för socialvården i Sverige. Och jag hörde Lars elegant kryssa mellan alla möjliga minor och utredningar och sånt där. Men som, alltså, jag kan inte göra någonting åt den. Det överlämnar jag åt Lars. Men jag kan se ett problem, tror jag. Hur högern och vänstern möts på något sätt. Hyggliga vänstern, alltså du är alltså vänster hyggligt, va? Vi är överens så långt. Hyggliga vänstern med hyggliga liberaler säger att det är skadligt att låsa in människor bakom pansarglas, sant. Man kan vårda sönder folk, sant. Vård i frihet är bättre, sant, i många fall. Och så kommer högern från andra och säger, ja, men det är utmärkt, vilka besparingar kan vi inte göra nu? Och sen plötsligt så har vi, utan att någon ville ont, farliga människor drivandes vind för våg, därför att systemet klaffade inte och fel kraft hjälpte fel kraft. Och så får en stackars socialminister ta tur med det där. Alltså jag... Gode Gud att det inte jag. Nej, men jag har försökt att följa debatten. Alltså det fördes, och det är rätt viktigt att veta, en intensiv debatt i början på 70-talet. Jag läste om några tv-program som inte var särskilt gamla. Åt andra hållet, alltså det fanns en antipsykiatrirörelse som var enormt kraftig. Alla som försökte förklara att det fanns en sjukdom bakom betraktades som representant. Pillerfascister. Just det, pillerfascister och liknande. Så de psykiatriker som försökte framträda i debatten buades ut och sådär. Den debatten fanns i hela västvärlden. Och där gick man för långt, ingen tvekan. Men det låg en del i kritiken. Vi hade alltså någonstans mellan 35-36 000 människor på mentalsjukhusen. En stor del av dem var det utan egentligen medicinsk anledning. Man visste inte hur man skulle ta hand om dem, och de skulle kunna klara sig och kan klara sig med bara socialt stöd. Men det betyder ju inte att alla som var där klarar sig i den frihet som Björn talar om. Utan vi måste ha ett system som också tillåter att... Det har kanske gått lite för långt. Ja, alltså det är det som är intressant. De här fallen som jag pratat om, är de ett utslag av att människor som skulle ha sluten vård, kanske också tvångsvård, inte har fått det. Då har vi definitivt gått för långt. Det är klart att vi har gjort, Lars, för att om vi har under bara denna sommar 4-5 döda och 25-30 skadade, så är det väl lite för mycket. Det betyder att för många farliga personer går lösa. Det är väl väldigt enkelt att konstatera det. Jo, det är det, absolut. Det är mitt jobb, och sen är det ditt jobb att tala om vad vi ska göra åt det. Jag försöker inte säga det, utan egentligen bara, det skulle åtminstone teoretiskt finnas en möjlighet att läkaren inte kunde bedöma deras farlighet. Mm. Då har vi ett annat problem, men då har du ett problem för själva professionen, att de inte kan göra de bedömningarna.
bedömning. Här är det ju människor. Men nu vet vi att de skulle bli vårdade. Jag är farlig, jag känner mig farlig. Ta hand om mig. Och ja, det är sen det vi har vi ska veta. Hur har du varit för förra samtalet? Nej, men nu ska vi får veta ifall det är så nu. Vi får veta ifall det är så. Ja, vi vet inte. Men nej, det finns ju många sådana berättelser där anhöriga och de själva har bett att få bli. Det har stått så i tidningarna. Men vi, om några veckor får vi veta det. Och jag utesluter inte att det är precis på det sättet. Och då har vi ett jättestort bekymmer. Då har vi, precis som jag säger, gått för långt. Mm. Alltså då har vi för få platser för den slutna vården. Vi har ungefär 13 000 människor som är företagare omhändertagande dygnet runt. Ungefär 7 000 eller 8 000 i särskilda boende och så de är förmån för dygnsvård. Men så har vi 5 000 som är slutenvård. Och det är en stor fråga. Vi ska följa, för du säger att det ska ske något snabbt. Det ska bli intressant att se. Vi tackar de här båda herrarna och konstaterar att på fredag i alla fall premiär på ondskan. Vi ska fortsätta detta mörka tecken. Det blir Djävulens sång av Lars Forssell. Alldeles strax. Ni får gärna sitta kvar och lyssna med Torsten Flink. Var med oss om en liten stund. Säsongens första månadsfinal. Bingo, låt oss se taggat ut. Ja, hela programmet riktigt. 7 drar fotbollsfeber. Det har topp och vinstra ordentligt. Vilka fotbollsresor. Nu kommer de igång. Långboll. Ända till Brasilien. Grabbar visar världsklass. Italien som dribblar till Spanien. Spanien är fullkraft. Hur ska det här gå? Nu hettar det till. Från Spanien till nästa möte i England. Oj, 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 oj. Vilka resor. Sitt inte lättlös. Är du redo för nya Findus Fire? All right, fellas. Spännande rätter som Thai Red Curry och indonesisk kyckling. Ladda för en riktig smakexplosion. Findus Fire. Oväntat intensiv. Ett nytt meddelande. Tja, du. Försäljningen ökar snabbt. Se till att allt funkar. Förändringar sker snabbt i affärsvärlden. Det är därför som HP ProLiant-servrar med kraftfulla Intel Xeon-processorer kan skötas på distans. Så var du än är, har du alltid ditt datacenter med dig. Kräv mer. Kräv HP ProLiant-servrar. Ja, idag gäller det. Vad tror du fröken tycker om uppsatsen? Ja, det vanliga. Läset så blir det ett Fast tror jag egentligen hon tycker att den är helt okej. Mm. Eller riktigt bra. Jag tror hon kommer tappa hakan om hon ser hur bra den är. Och vet du vad? Min uppsats kommer få henne bara flyga ur stolen av förtjusning. Jaså? Vill du ha en hälsosam och optimistisk start på din dag? Prova något helt nytt från Kellogg's Corn Flakes. Just Right, en läcker blandning av flingor, frukt och mandlar. Köp Marbodalkök för 48 000 före den 26 oktober så får du häll och ugn värde 12 500 på köpet. Välkommen till våra återförsäljare. I am Dr. Yes, I will do whatever I can to produce a human clone baby. Kloning har lämnat experimentstadiet och är nu vardagsmat inom djuruppfödning. And it's cheap and it tastes great. They're in bed with it. I slutändan så tror jag nog att vi får den här typen av produkter. Och kloning av människor är snart också ett faktum. You cannot stop science. A clone baby will be the hottest of them all. Kalla fakta måndag klockan 8. Wish us good luck.
Hetluft ska nu avrundas på ett sätt som är tänkt att bli lite av en tradition här under hösten. Mm. Det är skådespelaren och regissören Torsten Flink som just har kommit från sin sista föreställning för den här omgången av Dr. Glas på Vasan här i Stockholm. Och nu så ska han ge oss ett stycke av Djävulens sång. Det är Lars Forssell som har skrivit texten. Man talar om människans skugga, men se jag, jag heter djävulen. Det finns ingenting här på jorden men ni kan som jag inte kan. Fan, ni är bara stora i orden. Men jag skapar kvinna och man. Men se människan. Jag var alltid den svartaste svarta. Mitt hjärta var hårt som sten. Jag såg ut hatig Sparta. Såg ut hatig Aten. Det var jag som byggde Kartago. Såg ut till att Kartago försvann. Min ondska, den glödde i jag och i Amerika rymmen han. En människa. Det var jag som mördade Abel och jag strödde salt i sår. Jag uppfann slung av sabel och krig som tog 30 år. Jag var alltid med när det hände. Jag stod bakom en svart kyrkan brann. Jag var alltid med när det hände och då på deras sida som vann. Men se människa. Men de skapade mig och sen gjorde de sig till en avbild av mig. Fan, de samlas kring runda bordet och ålar och vrålar om mig. De lär sina ungar vad hat är. Jag har den värsta kan. Jag är en fattig satan, men för fan, jag är ju åtminstone sann. Men se människan, här vill jag sluta gå. Men jag måste få säga det först, att ni som splittrar atomen, er splittring är väl den störst. Säg nu inte att djävulen sa det, men förstår du så gott ni kan. Att jag har förlorat valet, för människan är min överman. Det är bara människan. Mm. Torsten Flink som alltså framförde Djävulens sång av Lars Forssell. Och det var Erik Ljung som ackompanjerade. Mm, och vad Torsten har i bakfickan till nästa vecka, det har vi inte en aning om. Nej, som sagt, jag såg Dr. Glas, det var också en fantastisk föreställning. Men det blir ett intressant program nästa vecka, det vet vi. Det händer ganska mycket här framöver. Vi har en regering som ska ombildas. Ny utrikesminister kommer att utses. Vad händer med Leif Pagrotsky? Vad händer med en mordutredning som kan bli ett nytt trauma? Mm. Mycket av det ska vi plocka upp i hetluft på tisdag, så titta på oss då. Precis. Nu säger vi godnatt. Så gott.